Jag svär, jag ringde din farsa nu. Jag sa det, jag kommer... Det står en bil utanför din farsa. Vi kommer klippa honom. Pengarna först, annars vi kommer klippa honom. Du vet, det står en bil utanför din farsa, va? Kolla själv. Vad säger du? Vad säger du? Jag har inga pengar på det, du. Kurskapet, det Har du blivit född bakom ett stall eller så? Ja, det gör jag. Det är häftigt i böcker med skäpen i Jag kan tänka mig att du äter en grushög som frukost, va? Så jävla tuff måste du vara. Berätta mer. Oh. Du tuggar i sandhögar som frukost, antar jag då. Nej, sluta! Du får mig ju att skämmas, så du låter mig så här. Om den har varit inne i din farsas rev, dra igen och ta den. Ljud. Och så för skav. Farsan. Här sitter du och låter lite vrålsöt. Nej. Det är så din Är du van vid det? syster brukar låta när hon blir våldtagen. Jag antar att du har hört din syrra för många helger då. Systern är borta, blir våldtagen av Stenbe. Så jag brukar packa upp henne, jag kallas för likpackare och knulla henne, vet du. Ja. Dela ändå gött och knulla. Kallt och vackert lik. Som är sin syrra. Oj. Har du något vettigt att meddela eller vill du bara köta skit eller vad? Jag vill köta skit med dig, min enda vän. Du låter ju ganska häftig för att lov att säga. Det är du med. Gör inget. Det är ont i hälsen. Det var roligt, va? Heter Ludde. Det säger inte du. Du säger inte du. Är du för töntig för att säga om det? Så jag kom till Lidköping. Tror du att du har någon bakom dig eller? Kom till Lidköping. Ja, jag heter Bilal. Så jag kom till Lidköping. Ja, vem är du då? Kom till Lidköping då. Jag kom till Lidköping, ja. Tror jag att du är något eller? Kom till Lidköping, det gjorde du. Ja, i alla fall mer än dig i och med att jag har bollar och säger vart jag är någonstans. Alltså, klicka.